kanske såg part 1. Så det här är part 2. Sen har jag en kompass. En ekorre. Ekorre. Ja, det var en ekorre. Jag har en till ekorre här någonstans. En till hund. En bäver. En katt med den här kjolen. Den här. Och jag vet fortfarande inte vad de heter. Men den är jättefin. En sköldpadda. Nej. Okej. Det är så fantastiskt. Alltså, sådär. Så. Nej. Gris. Med en halsduk. En groda. En groda. Så, nej. Hej grodan. Grodan. En mus. En mus. Mus. Ja, och nu ska jag visa vad det kom med. Den kom med en mössa för kaninen. Ett tåg. En spruta. Vad är det här där? En banan. Nallar. En i typ turkos. En i blå. Och en blå. Mörkblå. En liten hårtork. En liten parfym. Godis. Dricka. Typ om man är i öken. Då har man sån här. Man kan ha vatten i de här. Vatten. Bottle. Vattenkanna eller någonting. Nej, inte vattenkanna. Men jag kommer inte ihåg vad det heter. Bara. Jaha, nu kommer det lite mer saker. Så. En blomma. Jag fick 2 blommor om ni såg på part 1. Du har bara en hund som äter den. Så. En gips. Tre hundben. Ett ljus. Ett litet rosa. Vad är det? Och typ ett lite mindre rosa. Jag vet inte vad det här är. Snälla kommentera om ni vet vad det här är. Ja, men det är typ som en säng eller typ byggt. Eller man kan springa bara så. Snälla kommentera vad det här är. Om ni vet. Ett hörsel. Alltså. Jag pratar om i kroppen idag. Vad heter det? Vad heter den här? Jag kommer inte ihåg vad den heter igen. Jag har glömt bort några saker. Ibland glömmer man bort. En havolisa, en kjol. Havoli. En till tofs. Ni kanske såg i part 1. Att det var en rosa. En kopp. En typ så här leksaksmus.
En till kopp. En kamera. En krona. En halsduk. En till krona. Några glasögon. Typ en plånbok. Jag vet inte vad det är, men jag kallar det typ kudde. Eller spelkontroll. En till mugg. Eller kopp. En väst eller typ halsband. Läppstift eller vattenflaska. Det här är inte för Pet Shop, men jag tror, ja det är inte, jag vet inte om det är, nej inte för Pet Shop, men det är Flower från Sylvanien. Jag köpte ett kök så, men jag visar den lite idag. Kanske. Och den här lilla vispen. Okej, det var alla i part 2. Jag glömde kanske säga part 1 och det var part 1 så. Men jag kommer skriva det där nere. Ja, hej då, ha en trevlig dag. Apoteka! Monkey!